Hej och välkomna till en ny video. En vanlig fråga som jag får. Är RS6:an såld? Nej, för i helvete. Det hade jag talat om direkt. Och enda skälet jag skulle kunna byta bort den där, det är om jag hittar något asfränt balt. Men jag ska åka iväg och köpa en ny bil. Vet du varför? För att jag ska åka och hämta en vattenskoter i Säter. Och så jag bara, ja men vad bra, nu har jag en bra dragbil. Ja, och då tänker ju ni, ja men vad bra, den här är ju dragkrok. Nej du, det har den fan inte alls. Tänker man ju så här, ja men här, vart fäller man ju dragkroken och det. Nej, det finns inget. Nej just det. Det är ju en taxispes på den här bilen. Så då ringde jag Hammarberg och sa, jag måste ha en dragbil. Han bara, ja men du kan få låna en av oss. Fast det kan vara bra att jag har en också. Så att jag bett han kolla efter någon schysst bil. Och han har hittat en. Och den här har jag velat haft ett tag också. Men tanken är att jag bara ska ha den ett tag och åka lite, sen sälja och försöka tjäna lite pengar på den. Men vi tar oss och sätter oss i RS6:an, för den ska lämnas in, för de ska hålla på och polera och greja och fixa i ordning den där lite under tiden som jag åker nya pulka. Haka på bara. Fan, kör. Nej men, står du här och myser tillsammans med paramotor och grejer. Den här bilen. Så det är så barnsligt. Alltså, den låter så in i bomben alltså. Så det är ju inte så tråkigt att åka den här alltså. Åh, smutsig framruta, vad tråkigt. Ja, så växlar jag ner. Alltså det är inte ens kul. Oj. Vilken bil! Åh, vad taggad är. Vi ska alltså ner i Europa och stöka med den här jävla biljäveln. Vecka 31, häftig resa. Det finns en plats kvar. Fan, sug tag i den där. Det var ju någon som bokade mediaplatsen direkt. Men det finns fortfarande en plats kvar. Så har ni någon schysst bil, vill med ner och stöka i Europa. Mycket exponeringstid kommer det bli. Så det kan vara ett strategidrag att åka med. Om du håller på med sociala medier kanske till exempel. Nej, fy fan. Nu ska jag lägga i komfort och så ska vi bara glida mot Arboga. Det här går inte. Alltså hon ser så fruktansvärt bra ut. Fan vad jag gillar den här bilen. Så nu börjar vi närma oss Arboga, Vitti. Jävla bra. De gör mitt liv så enkelt. Lämna bil, hämta bil. Pang pang, tjabba. Ja, fan, är det Mini Cooper jag ska ha, eller? Det vore ju något bra att dra med. Då lämnar vi av den här rackaren här. Så ska den tvättas och greja. Så åker vi härifrån i den här istället. En gammal Ram, vet du? Fan, vad fint. Det är ju perfekt. Det finns utvecklingspotential i den här bilen, kan man ju säga. De här breddarna är inte riktigt överens om. Speciellt inte när man kör med de där hjulen. Lite här fram till skulle man kunna ta bort lite krom. Och sånt. Helst av allt skulle man vilja dra på ett stadigt höjningskit. Men det tror jag inte jag kommer göra, för det är inte alla som vill ha höjda bilar. Men det bästa av allt. Kolla, den har ju dragkrok. Det är ju det absolut bästa. Så den här rackaren har jag faktiskt köpt. Vi har köpt den för att vi ska kränga vidare egentligen. Nu måste jag upp och hämta vattenskoter, så det passar ju perfekt timingmässigt. Jag har gjort det till en liten sport med att man aldrig ska hämta vattenskoter med samma bil eller på samma sätt. Och jag har ju kört RS6:an, den röda, en gång. Jag har kört den jag har nu. Den gamla ramen lastade vi på flaket. Och nu blir det en ram till, fast med släp. Så det är bra. Så den kommer komma ut på annons om några veckor. Jag ska bara stöka med den och åka några hundra mil med den och kolla läget lite. Så det blir bra. Får se, jag kanske tycker om den så mycket så jag lägger ut Volvon på annons istället. Vi får se. Nej, men jag ska gå och signera bort lite pengar från kontot.
Lika bra. Nu har jag varit ute och åkt den här rackaren ett tag. Och det, jag måste säga att jag gillar ram som fan. Alltså, Hemin går fantastiskt nice. Jag saknar min gamla ram. Den var ju höjd alltså 9 tum. Jag har suttit och kollat lite på höjnings... Jag skojar ju inte, men jag måste ju bara kolla läget lite. Man kan köpa så här 3 tums puckar och höja. Inte riktigt coolt. Sen finns det ju 6 tums höjningskit. Då är det med länkarmar och lite såna. Gott. Så att någon gång ska jag göra det. Om det blir den här, det tror jag inte. För att just nu så känner jag att jag är i ett läge där jag vill hålla på och byta bil ofta. Hitta bilar till vettiga inköpssummor och sen kunna få hyfsat betalt för dem. För att I'm on a mission. Jag ska försöka dra ihop de jävla pengarna så att jag har råd med en Lambo någon gång. Och helst av allt skulle jag vilja kunna casha det. Det hade varit ascoolt. Men det är en liten bit kvar. Men jag tycker att det är kul som fan. Så nu har jag ju Volvon och sen har jag ramen. Så jag har gjort en omröstning nu på Instagram. Vilken bil jag ska sälja. Vet inte om jag ska ens lyssna på vad Instagram vill. Men just nu vill de att jag ska sälja ramen. Och det är ju planen, så det är bra det. Jag gillar Volvon, eller så här. Jag gillar Volvon utifrån vad den kostar. Den är inte jättedyr. Och den är absolut inte dyr att äga och åka. Den här blir ju lite törstigare. Så är det ju. Men... det är nice. Men imorgon drar vi upp till Säter cykel och motor och sen ska vi hämta hem en vattenskoter. Jag har faktiskt inte köpt någon i år utan jag kommer bara låna en, för vi har ju Epic Jetski mitt i helgen. Nu bor jag ju mer på landet och inte vid sjön längre. Så att det blir inte lika mycket åkning. Men fan, vi tar en... vi går och lägger oss helt enkelt, så syns vi imorgon. Pigga och glada! Ny dag, nya möjligheter. Nu är jag på väg ut till, eller egentligen ska jag till Säter Powersport. Men jag tog en annan väg, så jag åker förbi Surahammar. Så vi ska träffa Ricky och käka lite lunch med honom. Men alltså, nu åkte jag ännu mer ram. Jag gillar ju det här alltså. Jag måste ha en ram, en ordentlig ram som man kan höja. Men då vill jag ha nya modellen och göra ordentligt jävla hög. Det här 9 tum minst. Det ska vara så högt som att få klättra in i biljäveln. Det hade varit kul. Men vi drar till Ricky. För sen ska vi hämta vattenskoter som jag har lånat i helgen. Men jag har köpt en annan sak. Eftersom jag är godsägare nu så har jag köpt en grej som jag måste ta hemma på gården. Så den ska vi titta på under dagen också. Men mer om det senare. Vi drar och käkar först. Mat, viktigt. Wow! Oh. Ja, hörru. Alltså, har du blivit miljöpartist eller? Det är klart jag blir. Det här kommer jag med värsta wife-beater-bilen. Ja. Och så håller du på med... man kanske inte får skämta om. Nej, det får man inte göra. Jävla vilka snabba däck. De här är fan snabba på riktigt. Riktigt snabba med kivin. Den är snabb på... ja, alltså, bilen är också snabb. Ja. Den är snabb på riktigt. Fan, sjukt. Jaha, ska vi käka eller? Det lär vi göra. Jag är hungrig som fan. Ja, har de ens öppet? Vi är ju tidiga som fan. Ja, här är Sture alltid uppe. Sture alltid. Ja, vi parkerar då. Välj en plats. Ja. Så ställer jag mig bredvid så vi kan... men då får vi ställa oss där. Ja, det blir bra. Det blir bra. Vi kör handikappparkeringen där. Det är Rickys egna. Kolla, vi fixade en plats. Perfekt. Jävla framtid. Sånt där var inte du nu bara. Nej, du. Vad tycker du då? Fan, det här var ju inte dumt alltså. Det här var ju bra, eller hur? Fan vad fin din sall alltså. Ja, jag vet. Såg ska du gå och byta? Ja. Det blir jag äter upp hallå. Du får typ... har du fångat fisken själv? Ja, i Långsjön. När ska vi åka och fiska? Ja, det måste vi. Fan, ja, då har vi fan funderat på flera år. Det roligaste är, han ser inte ut som en fiskekille. Och sen så typ en... den mest rutinerade. Du ser inte ut att vara en fiskesnubbe. Jag har aldrig fattat meningar, känner jag. Vad? Ja, men du ser ut som en gangster. Det kan vi väl ändå så här, rita till huvudet och allting. Ja, men jag har aldrig hävdat att jag är en fiskekill. Du är ju en fiskekill. Ja, du tänkte så. Ja, ja, kanske. När du var 14 år, har du varit med i något så här fiskemagasin då, eller? Fiskeguide i Sverige. Den bilden behöver du kanske inte visa. Nej, jag ska inte visa. Kanske, nej. Fan, jag inte. Det var en följare till mig som skrev. Då bara, skicka någon bild på den. Var det någon ung pojke där på någon bild? Och jag bara, han bara, känner du inte igen? Och jag bara, nej fan, inte en aning. Då är det Ricky som sitter och är skitnöjd och håller upp någon fisk. Ja, vad var det? Ligger du i lä? Det var fiskguide i Sverige. De åkte vi runt och gjorde massa reportage om sjöar runt om i Sverige. Då stod jag och fiskade. Jag var 14 bast. Jävla kung. Nej, men fiskeutmaning blir det. Ja, men det måste vi göra. Ja. Helt klart. Men farsan har en bra båt. Vi lånar den. Så kör vi bara. Eller vill du flugfiska? Då kommer jag trassla in med alla träd de finns. Det är det vi ska göra. Drömvattenfiske. Ja, bra. Då kör vi.
Mm. Nej, nu måste jag äta. Sluta. Ja, äta upp sluta maten. Prata med mig. Nu måste jag mat. Var svettig jag var. Alltså nu mår man ju bra. Ja, det var gott faktiskt. Ja, det var fint. Ja, nu ska du bort och sälja bil. Ja, nu ska jag sälja bil och du ska åka och hämta en skoter. Ja, jag ska hämta skoter. Exakt. Men du, vi hörs sen då. Vi ska hitta på något kul. Ja, det måste vi göra. Vi ska åka något eller? Ja, KTM. Inte elbil, nej. Inte elbil, nej det är... Du, ta din jävla... Kan du backa ut det för att lyssna på ljudet? Nej, jävla skit. Nämen, nu är vi i Säter. Helvete vad gött man åker den här bilen. Den har dragit... 1,25 hit. Det är inte så jävla farligt ändå. Nu är det dock originalhjul. Hade jag haft kvar den här, då hade man ju höjt den utan bara helvete. Plus jag satt på världens största hjul. Min förra jag hade, den var höjd 9 tum och hade 35 tummare. Och då drog den 1,4-1,5. Det är fan inte så jävla tokigt det heller, måste jag ju säga. Så att, nej, det blir en ram i framtiden. Men det blir inte den här. För den här ska säljas. Men jag är jävlig, alltså jag bara... Alltså jag får ju flashbacks. Bara, det är så jävla gött att åka. Bara, men den är på tok för låg den här. Och på tok för små däck. Men nu är vi framme och sätter. Nu går vi dit i vinden och säger hej till dem. Nämen. Nämen. Titta här. Hallå, Olar! Det finns så mycket grejer. Hej, Stoffe! Hallå! Hallå, Olar! Hur fan, du, jag har köpt ram igen. Jag har blivit trucker. Oj. Oj. Du har många plats på grejer på bak. Ja, det kommer ihåg när vi lastar upp. Ja. Men nu skiter vi och gör en sån grej, för det vart för bra. Ja, det blev alldeles för bra. Det var för många som ville ta patent på det exakt, där. Exakt, de ringde från Tyskland och det var allting. De hörde ju min tyska, så de ringde och sa att de... Aja! Ja, hur har du betett dig med den här? Du har... Ja, du har lastat en fen uppe på. Har du sån patent på den pall? Ja, för fan. Men idag ska vi köra släp. Ja, idag blir det släp. Det är lite töntigt. Det är ganska okult när man har ett flak. Ja, exakt. Ja, nu är ju flaklock också. Åh, du kan ha två. Ja, ja. Double stack that motherfucker. Jaha, vilken maskin är det ska ha? Ja, han står här nere. Ja, ska vi gå och titta? Ja. Du får gå och visa. Det var en sån här jag tänkte köpa från början, men sen så kom jag på att jag inte bor vid vattnet längre. Vattnet är långt bort. Ja, men är det här en 24? Ja, det är fågelbad i, ser jag. Det ligger fjädrar i vattnet. Nice! Ja, så det är du och fåglarna. Ja, det är jag. Kan man dyka med den här? Du får se om du märker sen någon större skillnad, men det finns ett djupdykningsläge kan man säga. Oh. Så skopan, liksom själva IBR:en, bromsen och den som ställer strålen. Vi kan liksom vända strålen ännu mer om vi säger. Åh, fan vad bra. Så att du ska kunna studsa och hoppa ännu mer. Skrovet är lite annat utformat, så du står inte lika djupt i brunnarna. Okej. Okay. Heller. Så ja, det är lite fan, det ska bli en... Då får jag utvärdera på lördag. Ja, precis. Se om jävlar. Du märker någon skillnad. Men den är mycket mjukare i formen än vad... Ja, den är faktiskt fin. Den är jävligt fin. Den ser mer modern ut. Ja, så det är bra. Och var det en annan fack i luckan också? Var den har... Ja, för kolla här vid telefon. Ja, det är lite tätare. Så matar du in telefon här så är det ju... I princip 100% vattentätt. Ja, det är bra. Yes, så kan du stoppa dit ett USB-uttag där också för att ladda telefon. Det är skitbra. Ja, ni som har iPhones. Fy fan, kolla vad bra. Titta, mycket sen, bra. För oss så är det ju också, när man ska serva och greja, så är det lättare liksom. Alltså, nu kommer vi liksom alltså in och kunna byta tändstift och allt sånt där direkt utan att behöva lyfta på skrovet. Lite så, lättare. Ja, det underlättar ju, alltså går ju mycket, mycket snabbare. Mm. Och sen här är diesel. Det är diesel. Mm. Bara diesel går den här på. Mm. Svart ryker lite ibland, men det ska vara så. Ja, det ska vara så. Fan vad coolt, vad roligt. Sjukt taggad. Ja, så kan du ha med en gubbväska här. Oj, också, oj, oj. Så det är Linkfesten original. Fan. Så kan du få med dig, du som inte dricker så mycket sån här, vad heter det? Alkoholhaltiga drycker? Nej, det var inte så. Nej, jag tänkte mest på, vad heter det?
Häftig. Ja. Energidryck, så heter det. Energidryck. Ja. Då kan jag använda mig häftig energidryck hela, hur mycket som helst. Och bara kränga överallt. Ja. Då kommer jag stanna med Finlandsfärjan bredvid. Och... jag kommer behöva brotta bort alla grabbarna som vill åka bredvid mig. Ja, de kommer bara ner. Sluta. Men det här var ju smart. Ja. Kamerautrustning. Kamerautrustning. Smart. Mm. Om den är vattentät, annars är det mindre smart. Jo, men det finns väskor som är helt vattentäta. Det är fan asbra. Jo. Coolt! Men jag sa ju att eftersom jag inte har köpt en vattenskoter i år så har jag hittat något annat roligt. Stoffe, vad är det jag kikar på? Trackster! Det är fan det coola. När man bor på gård, då måste man ha en sån här. Då måste man ha en, det borde ingå faktiskt. När man köper ett hus, då borde det stå en sån här. Oavsett om man har garage eller inte. Ja, för jag har ju blivit, jag åker ju runt en hel del med traktor här. Jag har faktiskt inte visat det mycket på YouTube för jag skäms. För jag har kört sönder allting hela tiden. Men det kanske kommer lite längre fram. Men den här rackaren, den kommer vara superanvändbar. Jag har en Trackster. Oh, jävlar! Nu ser du ingenting i backspegeln. Alltså. Ja, viktigt. Jaha, men du, här kan man ju sitta. Fan! Det här är Bondlinus. Du, det här är Bondlinus deluxe. Bonde söker Trackster. Ja, exakt. Men du, fan, är de fyra, det är fyrhjulsdrivna också. Det här är fyrhjulsdriven. Det är fyrhjulsdriven, fan vad fint. Och kan man lasta sopor här? Och sopa. Paramotor. Ja, och sen om du inte orkar lyfta av paramotorn, då kan du bara, oh, bara hälla. Oj! Vadå, det var det sjukaste. Vad smidigt. Ja. Och här kan, när jag ska mecka. Ja, när du ska mecka, då är det du. Det ska jag här. Helst inte göra. Men du kan ställa ventiler, du kan putsa, fylla på lite. Det finns så mycket jag kan göra, ja. Insåg jag ju precis. Men det här är ju smidigt. Ja. Och just så här är det jag håller på. Nu har jag ju börjat flyga lite paramotor hemma. Och det är ett helvete att gå ut först med skärmen. Och så måste jag gå runt in i hästhagen. För det är där jag startar. Är den här optimal? Absolut. Så om jag blir riktigt duktig på att landa med bara motorn, då kan jag liksom lasta. Då kan jag bara landa ner så här, ta av mig allting och så bara köra. Ja, det är ju klockrent. Eller typ fästa skärmen på den här. Ja! Och sen ja. Fäster jag... Åka, ja. Har du sett den ryssen som gör det? Nej, inte. Nej, det gick inget bra. Han landade i ett hus. Nej, men det blir bra. Men det här tar vi vid ett lite senare tillfälle. Vi börjar med water scooter. Water scooter. Kommer du på lördag? Du ska ju kolla på rally. Ja, kanske. Det är mycket nu till helgen. Ja, det är allt samma. Ja. Hur man än väljer så blir det kaos. Ja, absolut. Men vi får se på väder och vind och om det finns... Ja. Men nu ska vi koppla släpet på den här gamla ramen. Nu ska vi koppla. Yes, kör vi. Vad håller du? Har du sålt en maskin under tiden vi är här? Ja, det är det. Ja, är det jag som har köpt den? Nej, du är oskyldig den här gången. Jag är oskyldig, den här gången så var det faktiskt inte jag. Vad är det för något då? En 570? Jag skulle ju behöva en sån här också. Inte tråkig alltså. De där är bra. Men du, nu snor jag eran water scooter. Ja, men det gör du rätt i. Ska... Det har varit storsjåvan nu eller? Nej, det blir normal. Ja, normal. Vilka är det som köper storskrovarna? Ja, men det är ju de tuffa grabbarna som åker fort. Vill ha lite... Alltså, vad är det där för jävla lowrider? Det är så jävla konstigt, det där såg ut. Det såg jättelustigt. Ja. Men vilka är det som köper storskrovar? Ja, men alltså det mesta storskrovar, det är väl... De som har mognat lite i livet, vill ha lite stabilt och fint. De som inte är så barnsliga som en annan. Ja, men precis. Ska åka och stegra och grejer. Ja, hoppa i vågor. Ja, men precis. Nej, men de som vill skjutsa barn och fru och hålla sig lite torr. Och... Det är väl de. Fy fan, vad tråkigt det lät. Nej, fan, det är fint. Ja, det är bra jobbat. Vi hörs sen. Alltså, ascoolt att köpa en lastbil och sänka. Man har ju bara kört i uppförsbacken, men det är så för jävla roligt ut. Jag älskar att komma hit. De är så jävla sköna. Den ena är mer än den andra. Det är fantastiskt. Underbara människor. Nu ska vi lasta på den här jävla... Koppla lite. Undrar om det är rätt koppling på den här rackaren. Det vet vi inte. Ja. Ja. Sådär. Nu är vi klara. Då sörar vi. Så. Nu är vi kopplade.
Du, tack som fan för hjälpen. Det kommer bli bra. Jag tror jag kommer kunna göra sjuka tricks på lördag. Ja, det kommer stå i tidningen. Ja, det kommer stå i tidningen. Det är någon som ligger på land. Då är det jag. Bara en säl. Ja, exakt. Men du, vad bra. Då kommer vi, så får vi göra affär på Traxton sen. Det blir skitbra. Det blir du är välkommen. Ta hand om tack så mycket. Vi hörs. Hej då. Nu är vi tillbaka i Västerås. Så jag har faktiskt fått tid hos Top Layer redan nu, idag. Och vi ska ta bort lite krom i fronten och grejer. Så att nu är jag på väg och ska mäta upp min kära vapendragare Leaf. För det är han som ska hjälpa till att sjösätta. Han bor ju precis i vattnet, så det blir asmidigt. Så att jag ska leta reda på Leaf här, och så ska han få ta släpet hem till sig. Sen ska vi kromdelita som en chef. Så, nu har han den. Fan, jobbar klart. Jag har ju sagt att jag ska försöka att inte stuka den här bilen. Utan jag tänkte att jag bara kan göra lite så här små ingrepp. Men sen nu bara skickar ju folk så här. Ja men Linus, jag har ju 50 mm spacers, skruvspacers, ligga till den här. Vill du köpa? Kanske. För spacers behövs. Alltså, det här är det värsta jag sett. Det är inte bra. Så det blir också här. 50 mm blir bra. Det kommer även göra kanon här. För här, det här är... Som sagt, ska man inte byta fälgar och däck, själva hjulen, då måste vi spacea lite så att det ser lite bättre ut. För det här går inte. För det här har väl ändå inte... Det här kan ju inte vara att stuka en bil, eller? Jo. Är det det? Men jag har protein. Fast jag har ju sagt att jag inte ska stuka. Så att jag tänker att vi kan... Om du kisar lite och svarar igen. Ja. Det här är ju inte att stuka. Jag vet inte, det är andra bilen som du kommer. Det här är ju typ bara förädlad eller något. Det är ju inte stukning. Vi stukar kanske. Den pytte lite. Ja, bara lite grann. Jaha, det blir poliserna. Betoning. Eller mest skydd. Mest skydd. Ja, kanske lite toning. Ja, skippa det. Bara skydd. Och sen även där. Mm. Och sen? Och sen ska vi plocka bort det vackra kromet. Någon har betalat extra. Ja. Den där kommer fortsätta vara krom. Jag sa att Linus skulle göra det, men han vägrar. Kan man trycka ut den här? I så fall skulle man ju faktiskt kunna, om jag beställer ny, då tar med det. Jag kommer förmodligen sälja bilen innan den där hinner komma hem. Så att vi skulle kunna kolla hur man tar bort den där. För då skulle man kunna kanske plastidippa bara tills vidare. Bara för att se lite hur det ser ut. Så man får en liten känsla över hur det kan bli liksom. Ja. Mm. Det här blir skitbra. Hoppas det. Ja, hyfsat. Vi stukar ju inte riktigt, men vi fixar det. Det kommer bra. Jag lovar. Kolla vad bra det skyddar nu. Nu står det emot allt. Nämen, kolla. Svart. Inte svart. Svart. Mörk, eller ja, inte svart utan mörkare. Skyddat. Skyddat. Kommer vi fram till. Haha! Så ja! Fan vad grym du. Tack. Chef. Jag är stolt. Som vanligt. Fan vad fint, vet du. Och sen det här, alltså det är ju jättekonstigt. Man sätter inte på breddar om man inte sätter på andra hjul. Så är det. Leffe, vilken chef du är! Du gömmer dig jävligt dåligt, för här kommer jag. Du är bra jobbat. Tack, kung tack. Är du. Tack. Fan, och då syns vi nästa vecka med någon annan bil. Ja, men precis. Skulle komma tillbaka med multiplan, va? Den blir rosa nu. Aj, nej. Nej, det blir den fan aldrig. Den är klar. Den ska vara gul forever and ever. Den passar faktiskt gult. Kung. Du, tack snälla för hjälpen. Tack. Kung. Det blir bra ju. Men ska man göra rätt och riktigt, då tycker jag att man ska byta till den nyare grillen. Det gör ett jättelyft för bilen. Sen finns det lite så här eftermarknadslysen och sånt som jag hade på min förra också. Det blev också sjukt bra. Nu kan det vara så att det ringde en person som var väldigt seriös och som ville köpa bilen. Så nu ska jag behöva ta ett beslut. Om jag ska släppa bilen på en gång eller inte. Den ska ju bort, men jag hade velat gjort mer. Vi får se. Häng kvar hela videon så ska jag avslöja om jag säljer eller inte. För jag vet faktiskt inte helt ärligt just nu. Det jag ska göra nu, det är att åka till gymmet. Sen kanske vi ska flyga luftballong. Vi syns lite senare. Det blir bra. Kungar är. Jävla duktiga han är, Leffe. Nej men starta dagen med en platta häftig. Ja, fy fan. Nu har jag sovit som en jävla boss. Starta dagen med lite häftig. Ah, gött. Ah, det är så gott. Jag är på väg att ska hämta spacersna. Så jag kommer hämta 4 stycken, alltså en hel uppsättning, 35 mm och 50 mm. Så då kan vi se om vi ska laborera. Det kommer bli 50, det vet vi ju. Så då är det skruvspacers. Så att vi sätter fart mot herr Molin som är inne i Eskilstuna och härjar. Så, nu har vi varit och hämtat spacersna.
vi se här. Kolla här. Kan man dra ut. Jävla fiffigt. Ja, 50 mm. Med tillhörande bult och någonting. Sen har vi även LED, andra LED-prylar till framlyserna. Och sen så har vi även 35. Ja, här sitter de. Sen har vi 35 mm. Om man skulle vilja ha det. Men det kommer vi inte vilja ha. Så det här har jag varit och köpt. Så. Så då ska vi... Klick. Klick. Så. Nu ska jag in och gymma en sväng. Sen ska jag åka och byta och sätta på de här spacersna. Det kommer nog bli bra, tror jag. För det måste komma ut. Det ser för jävligt ut. Men ja, vi drar och gymmar en sväng. Så får vi se vad som händer sen. Han inte mer än rulla fram domkrafterna innan Hammarberg skrev. Men för i helvete, Linus, vi har en däckverkstad som löser sånt där. Kom hit på en gång. Så att, ja, jag drar till däckverkstaden så får de hjälpa mig med det där istället. Han klämde även in, man ska göra det man är bra på. Jag vet inte om jag ska ta det som en förolämpning. Ja, vi drar till Arboga däck så får de lösa det. Nu är vi Arboga. Vi ska gå in här och kolla läget. Men kolla vad som står här borta. Vad i helvete. Den här är besiktad nu. Så nu har vi satt tillbaka lite rutor och sånt här. Så nu ska vi på med frontläpp, tvätta upp. Och sen, ska, det här är min nya daily. Visst kommer det bli bra? Skitbra. Det var första gången du fick köra den här. Ja. Vad tyckte du? Hur var upplevelsen? Knackigt. Ja, inga topplagringar här inte. Nej. Det är bara förkärringen. Så, nu är vi inne. Eftersom de är så jävla tunga så måste man köra domkraft på den här. Men fan, jag är skittaggad på att se hur fan det blir alltså. För det här går inte. Men 5 cm är ju fan bli hyfsat, kan jag tycka. Vilken jävla pryl. Nu behöver jag hem. Nu jävlar. Redan nu kan man ju se att det blir en jävla skillnad. Nu linar den ju till och med. Alltså fan, den där är ändå... Det är ju ändå bra fit. Det enda är att du gillar svart och den här silver. Ja, just det. Men det har varit bra med spacers. Kom ut lite. Ja, det här var ju inte så jävla tokigt alltså. Nej, men det här vore något. Jag tror att man är ensam i Sverige och har en sån här, eller vad? Ja, det tror jag absolut. Det är lite Jon Olssons tyck. Jag kör Jon Olssons tyck, perfekt. Ja. Måste man ju kolla i lite fin miljö också. Det blev bra. Vilken jävla skillnad. 5 cm kan göra så jävla skillnad. Nu ser han ju inte så här vindögd och jävla ut. Och när man kör om, då är det viktigt liksom att leva cowboysa-livet all in. Jag fick med mig hela. Så här. Så. Nu. Howdy, howdy, howdy. Cowboy hat is not included. Men ser bra ut. Kul. Gamla bilen. Nej, nu måste vi åka tillbaka och göra något nytta. Vi kan inte bara stå och käka havre eller vad fan, korn eller vad fan det är. Är det havre? Du borde ju kunna, du cowboy. Är det havre eller korn? Så det är någonting då tycker jag fan att ramen är hyfsat klar. Man hade kunnat ha gjort mycket, mycket mer, men som sagt, jag har ju köpt för att sälja vidare, så nu ser den mycket bättre ut. Det är de små detaljerna som gör det, tycker jag. Men ja, lite kort info om bilen. 2013, den har gått 15 200 mil. Det är moms kvar i bilen, så är du företagare så är det svinbra att kunna dra momsen. Så den kommer komma ut på Blocket inom kort. Så är ni intresserade så var på hugget, för det är många som har varit ryckt i den där rackaren. Men jag kommer hålla på och flippa lite bilar framöver. Jag tycker det är skitkul. Jag tycker det håller igång min lilla damphjärna. Då har jag någonting att pyssla med hela tiden. Så ni får gärna ge lite feedback om ni tycker att det är kul eller ja, om det blir mycket upprepningar eller något sånt. Skitsamma. Jag kommer förmodligen inte lyssna för jag tycker att det är kul ändå. Jag gör mest YouTube för min egen skull. Sen om ni uppskattar det, det blir en bonus nästan. Men nu ska jag hoppa i plurret, chilla lite. För nu är det fan semestertider på riktigt. Men så hörs vi igen nästa video. Se till att prenumerera. Vi hörs sen.